Jo, det här är väldigt vanligt att man känner på det här viset. Så prata med din sambo. Berätta jättegärna att du skulle vilja ha mer tid med honom istället. Och för att det finns en risk. Om du säger jag vill inte umgås så mycket med dina barn, att din sambo kommer att känna sig sårad. Så använd istället ett språk som handlar om vad du vill. Och sen en annan sak är att acceptera jättegärna att en del av din tid måste du kunna vara tillsammans med dessa barn. Du behöver inte älska barnen. Bara det räcker väldigt långt om du respekterar dem och du behandlar dem väl. Lycka till!